Vi granskade marknaden, visste vad vi ville ha, att vi ville ha snygga, smidiga, effektiva digitala tavlor. Kom fram till att Toshiba var det bästa alternativet. Hemmavid heter vi, är ett fastighetsförvaltningsföretag som riktar in oss mot nyproduktion. Den lösningen som vi har här i den här fastigheten så är 7 stycken trapphus. Vi är en tavla i respektive trapphus. Så stor del av vår verksamhet är just kommunikation med boende via tavlorna. Så vi kommunicerar mycket med en kommunikationsplattform som vi har. Och de inläggen delar vi även i tavlorna. Så att de boende konstant får liksom den senaste uppdateringen över vad som händer i fastigheten. Och det som sticker ut med Toshiba tycker jag att det är väldigt smidigt att vi i ett system kan sköta alla tavlor på ett och samma sätt. Tavlorna är konstant igång egentligen och fungerar som de ska. Problem har uppstått i samband just med själva inflytten i trapphusen, precis när ett trapphus i princip är färdigställt. Men då har vi fått snabb hjälp av Toshiba för att åtgärda och säkerställa att de är driftsatta och igång igen. Viktigaste delarna är information. Att kunna gå ut med information till de boende i fastigheten. Det är snyggt, att det är enhetligt och att det sparar tid. Du behöver inte åka ut till fastigheten för att uppdatera någon form av information, utan det kan du göra på distans.